Jag heter Magdalena och jag jobbar som universitetslärare och forskare. Och den här videon tänker jag att jag vill passa på att berätta lite om mig själv och varför jag har startat den här kanalen. Så därför så tänker jag börja i det här dilemmat som i alla fall jag har haft under hela mitt arbetsliv. Nämligen när jobbet tar för mycket tid. Där jag har känt att jag har längtat efter att kunna göra mer i livet än bara jobba. Det här är ingen berättelse om hur du ska göra. Utan det handlar om hur jag har gjort och vad jag har kommit fram till för att kunna stanna kvar på mitt jobb. Lite mer på mina egna villkor. För jag har jobbat på universitetet i ungefär 20 år nu. Det var verkligen ingen självklarhet att jag överhuvudtaget skulle hamna där från början. I den familj jag är uppvuxen i så fanns det egentligen inga erfarenheter av högre studier på det sättet. Forskning var ingenting som man pratade om hemma hos oss. Och när jag läste till förskollärare när jag var ungefär 18-19, då var det egentligen bara för att få en yrkestitel. Jag behövde ett jobb helt enkelt. Men när jag sen lite senare i livet blev arbetslös igen och började läsa ämnen som ekofilosofi och genusvetenskap och religionsvetenskap bara för nöjes skull egentligen, eller lite för att få studiemedel såklart, men bara för att jag var intresserad, då upptäckte jag en helt ny värld. Jag hade liksom hittat en plats där man kunde tänka färdigt, långa tankar, diskutera kring frågor som engagerade. Och plötsligt när jag läste ämnen som intresserade mig så blev jag också mycket bättre på att prestera. Det gick bra för mig i mina studier. Där fick jag för första gången möjlighet att fördjupa mig i frågor som jag var intresserad av. Jag fick tänka tillsammans med andra. Jag fick vända och vrida på frågor som hade med människan och livet och samhället att göra. Och det väckte både ett politiskt engagemang hos mig, men också en lust att lära mer. Jag hade som sagt inte förstått att man kunde ha forskning som yrke, för det fanns inte i min livsvärld. Genom att jag var på ett ämne där det fanns doktorander och där jag som COD-student, som det hette på den tiden, fick vara delaktig i uppbyggnadet av ett forskningscenter, så blev jag på riktigt väldigt nyfiken på vad det skulle kunna innebära att forska. Så bara en kort tid efter det att jag var färdig med min COD-uppsats i religionsvetenskap så utlystes det en doktorandtjänst på ämnet. Och inriktningen var just religionsvetenskap med genusinriktning. Så det var precis det som jag hade jobbat med. De frågorna som jag var intresserad av. Så jag sökte den här tjänsten och jag fick den som en av 7 sökande. Och det var helt fantastiskt. Jag kunde nästan inte tro att det var sant att jag skulle få ägna 5 år åt att bara fördjupa mig i sånt som jag tyckte var spännande. Men redan ganska tidigt under den här doktorandtiden så var det en del som började skava i mig, och mitt självförtroende som hade varit ganska högt när det gick bra för mig som student, det sjönk ganska kraftigt som nybliven doktorand i en hierarkisk organisation där det jag sa plötsligt inte var lika intressant, utan där allt jag gjorde skulle bedömas.
Så jag kämpade ganska mycket med impostersyndrom. Och min psykiska hälsa var inte helt 100 under den här tiden. Redan då så tvivlade jag ganska många gånger på om jag faktiskt hörde hemma på universitetet. Det fanns så mycket otydliga normer, osynliga hierarkier och förväntningar som jag inte förstod. Saker som påverkar både handledningen och det vardagliga arbetet med forskningen. Dessutom så var arbetsbeskrivningarna ganska diffusa och studieplanen som forskarstuderande var inte heller alldeles glasklar. Jag ägnade mycket tid åt att jaga deadlines. Jag hade svårt att avgränsa mitt forskningsområde och jag kämpade ganska mycket med ångest kopplat till brister i kommunikationen med handledare och även konflikter som uppstod på grund av det. Då visste jag inte att jag har ADHD och autism och jag hade ingen aning om vilket stöd jag egentligen skulle ha behövt som nybliven doktorand eller också senare under min forskarutbildning. Några år in i utbildningen så fick jag mitt andra efterlängtade barn. Och det gav ju en ganska välkommen paus i forskarutbildningen. Och när jag var tillbaka sen så jobbade jag på ett par år. Men sen så hamnade jag i min första långa utmattningssjukdom. Och jag tog mig tillbaka och jag kämpade på. Men jag hade väldigt mycket tvivel på mig själv och om jag passade in, om jag skulle klara av och göra klart min avhandling. Jag undrar många gånger också om det var värt det att hålla mig kvar i en miljö som bara gjorde mig sjuk. Eller det var i alla fall så det kändes. Men jag bet ihop och fortsatte. Om och om igen började jag om. För jag älskade det arbetet som jag hade också. Alltså jag älskade mitt avhandlingsprojekt och tyckte det var så meningsfullt. Och jag hade hela tiden den här visionen om när jag skulle vara klar. Men den höll på att köra slut på mig helt enkelt. Som tur var så hade jag också mycket peppande och omtänksamma kollegor under den här tiden. Men sen till slut då, efter 9 år och ett byte av huvudhandledare så lyckas jag ändå disputera. Min nya handledare kallar mig tapper som hade hållit ut. Jag fick en tapperhetsmedalj av honom när jag disputerade. Men samtidigt så hade den här tapperheten ett högt pris. Min hälsa var ganska kraftigt nedsatt sen efter att jag disputerade. Och jag var inte kvar så länge. Jag hade ett par vikariat som biträdande lektor innan jag insåg att jag måste göra någonting annat. Och tack vare att jag har en förskollärarutbildning så hade jag möjlighet att jobba som förskollärare i ett par år i min hemkommun. Men den miljön har ju sina påfrestningar. Högt tempo, mycket intryck, inte så mycket möjlighet till att ta paus och återhämtning när man behöver. Så efter de här 2 åren så hamnade jag i en allvarlig utmattning en gång till. Kroppen och framförallt hjärnan sa verkligen ifrån. Och det kändes inte som att jag någonsin skulle kunna bli frisk igen. Men efter den här mest akuta fasen i utmattningen så började jag ändå att hitta tillbaka till saker som jag kände var viktigt för att jag ska må bra. Jag började lyssna mer på kroppen. Jag vistades mer ut i naturen. Och jag började att måla igen. Någonting som jag älskar att göra. Men som verkligen har varit en sån här sak under hela mitt yrkesliv. Som egentligen har varit en signal på när saker inte är bra. För då har jag inte målat överhuvudtaget. Men allt det här kom ändå tillbaka nu. När jag sakta började att må bättre igen.
Och jag ägnade mycket tid åt att lära mig mer om vad det var jag behövde. Hur jag kunde lyssna bättre på min kropp. Jag gick yoga, avslappningsyoga, vilket var väldigt bra för mig för att lära mig att lyssna in var kroppens begränsningar faktiskt är. När annan träning ju ofta går ut på att du ska överträda dina egna känslor och behov för att det blir bättre sen, så behövde jag nu lära mig att lyssna på hur det var just nu och acceptera det. Jag gick också kurs i Vedic Art, som är en konstform där man verkligen får utforska skapandet utan krav på prestation. Där man lär sig följa processen. Och det var också en jätteviktig sak för mig. Så under den här sjukskrivningen, även om det hände en del saker privat som också tog energi, så var det ändå så att jag lärde mig mycket om mig själv. Jag började förstå var gränserna gick för vad ett arbete egentligen skulle få ta mig. Så både hälsa, kreativitet, existentiell känsla av mening och att vilja göra skillnad för andra, det var frågor som blev viktiga för mig under den här perioden. Och det tog jag med mig vidare också, när jag så småningom började känna att jag kunde orka leta efter ett nytt jobb igen. Jag insåg att de här frågorna inte bara kan vara någonting jag har vid sidan av mitt jobb, utan att det är någonting som måste fungera i mitt liv för att jag ska kunna arbeta och hålla mig frisk. Och efter drygt ett år så blev det faktiskt så att jag återvände till universitetet igen. Jag fick möjlighet att arbeta på lärarutbildning med förskollärarutbildning, vilket gjorde att jag kunde kombinera mina färska yrkeslivserfarenheter med det jag hade med mig som disputerad. Även om det tog ganska lång tid för mig att sätta mig in i utbildningsvetenskap som ett nytt ämne för mig, så var det ändå så att det var mycket som ramlade på plats på något sätt. Och dessutom så fick jag möjlighet att börja arbeta på deltid. Även om jag hade en heltidstjänst så kunde jag gå ner i tid. Så jag började på 50%, sen 60-65 och sakta så ökade jag på under det första och andra året. Men sen har jag insett att 75% av en heltid, det är nog max för vad jag ska hålla för över tid. För jag kände ganska snart när jag hade gått upp mer i tid av mina tidigare stresssymptom. Och det har inte varit helt lätt det här heller, för att jag har varit sjuk flera gånger under de här snart 10 åren som jag har arbetat som lektor i pedagogiskt arbete. Men det var som att jag under ganska lång tid satt fast i ett antingen eller-tänkande. Det blev liksom svartvitt. Antingen så är jag kvar på universitetet eller så slutar jag. Och där hittade jag liksom inte... Jag kunde inte bestämma mig, eller jag kunde inte komma fram till vad som var rätt. Och jag har också känt att jag inte har kapaciteten riktigt att ge mig ut som arbetssökande, börja söka helt nya jobb. För den ansökningsstressen och ekonomiska stressen som det innebär att vara arbetslös, den vet jag också hur den känns. Och den kan också göra en sjuk. Så under de här åren så har det gått mycket upp och ner. Och jag har många gånger tänkt att jag ska göra någonting annat. Och jag har velat hitta en väg fram. Men sen har ju såklart också mitt hälsotillstånd hållit mig tillbaka. Och jag har varit orolig för att jag inte ska klara av att göra någonting helt nytt. Men efterhand så har jag väl också insett att det handlar inte bara om ifall jag klarar av att jobba på universitetet eller inte. Utan det handlar om vad jag vill med mitt liv och vilka grundvärden som jag vill ha utrymme för. Jag är ändå över 50 och jag
som jag sa så är det viktigt för mig både att känna att livet har mening och att jag kan göra skillnad för andra. Men under en särskilt jobbig period när jag inte var sjukskriven men däremot på gränsen så pratade jag med en väldigt klok person och kom fram till att det faktiskt inte handlade om ifall jag måste lämna jobbet eller inte, utan att jag kanske kan stanna kvar men lyssna på vad jag behöver och bygga upp någonting nytt vid sidan av. På det viset så behöver jag inte sätta mig i den där situationen. Det är ändå en förmån att ha en anställning idag. Det är jag ju fullt medveten om. Men det jag insåg var just hur viktigt det är för mig att ha plats i livet för sånt som inte ryms om man följer den här heltidsnormen som vi lever med. Jag vill inte hela tiden behöva försvara mitt behov av extra återhämtning och jag vill kunna utveckla mina kreativa projekt utan att det behöver vara en hel semester eller att jag ska ta tjänstledigt för att klara av det. Så det som har förändrats för mig de sista 2 åren, det handlar nog om att jag har blivit mer och mer inriktad på vad det är för liv jag vill leva. Vad som är viktigt och vad som inte är lika viktigt. Så det jag kommer fram till det är väl att jag just nu känner att jag vill stanna kvar på universitetet. Arbeta där så mycket som jag klarar av utan att det går ut över min hälsa och min kreativitet. Och en viktig del i att jag ser möjligheter till det här nu, det är att jag har ägnat de här 2 åren också åt att lära mig mer om ekonomi, sparande. Jag har betalat av en del lån. Jag har utmanat mig själv på olika sätt att leva mer sparsamt genom att göra ett köpfritt år och ett lågbudgetår. Och det här har fått mig att inse att jag behöver faktiskt inte mer än vad jag tjänar på en halvtid egentligen för att klara mig. Så att veta det har gett mig en helt ny känsla av frihet och sinnesro. Nu när frågan inte längre är hur jag ska kunna tjäna mer för att spara ihop till en tidig pension till exempel. Det handlar om hur kan jag göra för att få mer plats för mitt liv. Förra året, 2025, så gjorde jag en neuropsykiatrisk utredning äntligen. Och den visade att jag har ADHD och autism. Och det här har ju också gett mig ganska mycket nya insikter och självförståelse. Jag kan se det som har varit extra jobbigt för mig i arbetslivet. Men det har också väckt mycket tankar om hur NPF eller neurodivergens egentligen hanteras inom universitetsvärlden. Så att den här kanalen, det är mitt sätt att utforska de här frågorna vidare. Jag har många idéer som jag vill utveckla och jag kommer att prata om väldigt många olika teman som har med det här arbetslivet och livet i stort att göra. Och jag kommer att dela med mig av sånt som jag har lärt mig som lärare och forskare och handledare. Jag tänker också att den här kanalen ska vara en kanal som jag själv hade velat hitta när jag var ny doktorand. Eller när jag var ny inom universitetsvärlden som anställd. Så att jag kanske hade förstått lite tidigare att det inte bara behöver handla om prestation eller karriärsteg. Utan att det är viktigt att andra saker i livet får ta plats. Tack så jättemycket för att du har tittat ända till slutet. Jag hoppas att du vill fortsätta följa kanalen. Och det vore jättefint om du ville dela med dig av några tankar du har fått i kommentarerna. Tack för att du har tittat och ta hand om dig.